Hjärtligt välkomna här till SOSE-TV. Och som ni ser så har vi bänkat oss här framför er. Och det har vi gjort med en viss underton. Det är så att vi håller på med ett projekt som heter Bänken. Och den kan också kanske heta Solidariska bänken. För vi tänker nämligen intervjua ett flertal personer runt om i Göteborg. Så att de får presentera sig för er, var de bor, vad de har för politisk åsikt och vad de tycker i allmänhet. Ja, vad tycker du om det, Paka? Det tycker jag låter som alldeles utmärkt idé. Är du med på det? Ja. Definitivt, det är en jättebra idé. Där ser ni. Ja. Vi hade bara 4 stycken som tycker att detta här är bra. Så då får vi hoppas att ni gör det också. Vi ses. Vi ses.